Hörni, vi är tillbaka med ännu ett avsnitt av Vem bor här? Och är det någonting jag är avundsjuk på så är det människor som bor i hus. Vi befinner oss i Dubo i Sundbyberg och nu ska vi ta reda på vem det faktiskt är som bor här. Hur många är det som bor här? Hur mycket kostar en sån här jävla villa som är typ 10 minuter från liksom city? Och vad jobbar personerna med? Nej men vet ni vad? Nu är jag så taggad. Och vet ni vad jag också är? Jag är framförallt jävligt godisugen. Så vi hoppas att de har några snacks. Nu går vi in och kollar. Alltså Elin, jag säger till dig. Varför köpte vi en lägenhet när vi kunde köpt ett hus? Alltså jag ångrar mig redan. Jag har sagt till John, jag bara, John, max 5 år i den här lägenheten. Vi måste köpa hus. Alltså nu har jag varit hos vänner som har hus och det är jävligt trevligt. Kom in här nu så kikar vi. Nej men gud! Elin, det här är verkligen ett businessrum. Men gud, har de liksom möten här inne? Men vad är det här för ett snyggt jävla kontor? Alltså Elin, snälla. Jag vill också ha ett sånt här kontor. Nu hade jag känt mig viktig om något. Du kan komma in nästa. Här görs det pengar. Här görs det fucking pengar. Men vad är det här? Den här lampan var otroligt snygg. Elin, gud vad fint. Vad jobbar den här personen med? Det måste du kunna lista ut här. Vad kan vi lista ut här Elin? Diplom till Otis för väl genomförd cykelskola. Jaha, det var nog ett barn. Grattis Martin, snart 40 år och rik som ett troll. Men allt kan inte köpas för pengar. Därför tänkte vi boka 2 pass privatträning i tennis i hjälpande hand för att vinna över mästaren. Vi får kolla. Där är tennis. Oh my god, det är en han tror jag. Han som har det här rummet, ja. Ja, och han är rik som ett troll och nästan 40. Men gud, vad jobbar den här människan med Elin? Rik som ett troll. Alltså gud. Gud vad jag älskar. Alltså mörkt trä, jag tycker att det är så fint. Nej men gud, Elin, det här är en sån mörk toa så att det här blir verkligen sexigt. Elin, jag tycker verkligen det är sexigt med så här mörka, alltså du vet, det här är en trätapet. Var inte det här Det är inte riktigt trä. Ja, det kanske är riktigt trä, ja, såklart. Ja, men här är i alla fall riktigt sten. Den kostar skjortan. Den kostar skjortan, Elin. Och vilka snygga lampknappar, kolla på det här. Älskar. Jag ser knappt vad det som är. Men gud, man ser ju inte så bra dock. Man kan ju inte sminka sig där inne och hålla på. Väldigt sexigt knullljus, det vill jag faktiskt säga. Men okej, vad är det här för snygga tal? Men gud Elin, det här är verkligen personen som kan sin grej till skillnad från mig. Wow, det var ganska lågt i tak eller? Ja. Eller är det nu att man är van att vara i lägenheter? Ja, det är det. Men gud vilka snygga fåtöljer. Nej men alltså Elin, vart har vi kommit? Här var det dyrt. Vad är det här? Allt är dyrt. Det är verkligen rika som troll här, de som bor. Sten, sten, sten. Nej men sluta, vad snyggt allt är. Jag orkar inte. Nej men nej! Va? Oh my god! Alltså vet ni, jag har varit så inne på liksom träkök nu. Elin, kolla på det här! Oh my god, kolla nu Elin. Elin! Men vet du, den där finns på Ikea. Finns den? Ja. Var det här med att det kommer ut när jag drar? Ja, det där Va? är en Ikea. Ja. Driver du? Ja, alltså det andra är nog inte det, men just den här vet jag. Jag vet inte om den är från Ikea. Va? Det finns en sån. Ja. Alltså jag är verkligen inne på träkök hemma hos oss. Alltså jag är så inne på träkök och liksom typ rostfritt stål. Jag tycker att det är så snyggt. Men sen har jag typ börjat ändra mig och bara, nej men man får inte köra för mörkt kök typ. Men nu när jag ser det här igen så tycker jag att det är jävligt porrigt. Alltså jag tycker att det är sexigt med träkök. Va? Nej men gud, Elin, ser du hur stort allt är? Nej men alltså, och det är dyra saker. Alltså Elin, det här är dyrt. Alltså kolla Elin, har hela kylen full med kokosvatten. Vad är det här? Nej men sluta. Hur kan de ha så mycket? De har barn. De har barn. Klämmisar. Fanns det någon snacks här till mig? Kinder. Men har de det i frysen? Gud, jag älskar. Apelsinkrisp. Älskar. Åh, gott. Noblesse i frys. Så gott. Mm. De känns vuxna. De känns rika framförallt. En vinkyl. Men alltså, men gud! Elin, kolla på det här nu. Kolla nu. Nej, gud Elin. Wow. Men vänta nu. Är det här 2 ugnar? En kaffemaskin? En till ugn? Gaggenau, dyrt. Allt är dyrt. De är rika som troll här. Elin, hur rika är de undrar jag? De har en hund för det är hundmat här. Men Elin, de här är ju jätterika. Men vad är det frågan om liksom? Var vi i Dubo eller var vi liksom mitt i LA? Det här har de inte fått klart än. Nej, det känns som att de måste ha flyttat in här nyligen för det bygger folk överallt. Huset borde ju också kanske vara nybyggt. Han sa på företag, eller vad har hänt?
Ja, vad har hänt nu? Vad håller han på med? Alltså Elin, man är rik om man har en studsmatta ner i marken. Att den inte står på liksom de här fula benen. Men vadå, så deras barn har en lekplats hemma? De behöver aldrig gå till lekplatsen utan den finns i trädgården. Driver de med mig, Elin? Nej. De här kommer ju bygga pool 100%. Men de kan liksom elda där också. Ser du det? Fy fan vad trevligt. Jag frågar mig igen, varför har vi köpt lägenhet? Nej men alltså, var det så här man kunde bo? Varför var det ingen som sa något till mig? Jag tar nog med den. Och så går vi och kollar efter sovrummen. Kom, kolla så vad trevligt. Nu blir jag lite fundersam. De verkar ha en bebis för att det fanns klämmisar. Men de verkar ha en som är lite större för det finns liksom en lekplats i trädgården. Vart kommer man upp? Där. Ska vi gå ner först och kolla? Ja, oj, fint. Elin, jag tror att de har byggt hela huset själva. Tror du? Mm. Ja, det känns ganska nytt. Elin, kolla på det här. Men gud. En pilatesplatta liksom. Vad är frågan om? Tvättrummet. Tvättrum. Nej men alltså Elin. Elin, kolla. Vad snyggt. Kolla. Vad ordning och reda allt där. Elin, det här är helt sinnessjukt. Här står ett piano liksom. Men gud, Elin. Och här är säkert ett gästrum tror jag. Och alla har liksom snygga tvs. Alltså, gud det är så lyxigt. De är verkligen rika central. Alltså vad snyggt. Kolla in, vad fint. Ja, wow. Oj, allt är så dyrt. Ja, allt är så dyrt. Allt är verkligen jättedyrt, Elin. Gud, Elin, vi är så fattiga nu. Ja. Det är någon man inser. Här trodde man. Här trodde man mycket. Gud, jag är ju halt så jag kan inte gå i trappor dit. Men alltså sluta. Men alltså vad är det här för lyx? Lyx, lyx, lyx. Nej men sluta, vad trevligt. Kolla de här fönstren, Elin. Alltså va? Så fint. Älskar krukan. Wow. Kolla på det här. Solsängar här. Soffa. En flagga. Ja, men alltså nu är vi hemma, Elin. En carpe diem-säng. Ja, nu går det bra. Det kan jag säga till er. Elin. Men Elin, man ser ju att det är dyrt överallt. Men här är ju någon som tar blodtryck varje dag, känns som. Longevity, tror du det är det? Ja, kan de leva lite så? Ja, ska leva länge. Vad står det, vad är det för bok? Det där känns som hans sida. Green lights. How to have less, how to be fair, how to have less stress, how to have fun, how to hurt people less, how to get hurt less. De vill bli bättre personer också, inte bara rika som troll. De vill bli också bra personer. Det där gillar jag. Självutveckling, det tycker jag är bra. Alltså Elin, hur kan det vara så rent överallt? Ser du? Så här, det är liksom perfekt överallt bara. Men det här är konstigt. Där. Nej men gud. Men gud, är man rädd för inbrott när man har en sån här vid sängen? Ja, det kan vara det. Det är jätteobehagligt. Eller Va? spelar de baseball? Jag vet faktiskt inte. Är det där hans eller hennes? Jag tror att man ska ha på sig de här, vet du va? När man inte vill ha så här ljus. Ja, UV. Kolla på tv på kvällen. Ja, gud. Men är det här hennes sida? Nej, jag tror att det är han som har Det basebollträ. är hon som läser. Det kändes blodtrycket. väldigt manligt bara på något sätt. Men är Basebollträ. det hon som läser How to be a better man? Nej, just det. Men va? Nej, och tar blodtryck. Ja, kanske. Kanske. Elin, kolla. Alltså den här kommoden var ju också jättefin. Alltså vet ni, jag kan verkligen känna det nu när man ska göra en ny renovering. Att så här, jag vet ju typ vad jag gillar. Jag älskar färg. Men det är ju typ det här jag dras till. Sandigt, minimalistiskt. Lugnt bara. Ja. Gud vad trevligt badrum. Det är väldigt fint med en sån här duschskiva som är lite mörk. Men gud, det är så fint överallt så att jag vet inte vart jag ska ta mig till, Elin. Alltså jag blir kåt i varenda hörn i det här huset. Nej men gud, det är 2 barn. Kan det vara 3 barn då? Elin, kan det vara 3 barn? För det är klämmisar. Men de är också ingen så här babysäng eller något. Så kan det vara så att det är faktiskt 2 lite äldre barn, kanske 3 och 5? Kan man inte ge en klämmis? Jo, det kan man ju. Ja, det är 3 och 5 då. Men vänta, så de har 2 skrivbord. Det här var så gulligt så jag vet inte vad, Du Elin. skulle kunna ha så här. Du har 2 barn. Jag vet, men inte så här stora rum så att de kan ha 2 sängar. Vi får dra ut våra sängar, ska vi göra. Alltså wow, Elin, vilket jävla hus. Kom så går vi ner och pratar. Alltså Elin, jag har inget att gå på mer än att de här är rika som troll. Nej men alltså vilket fantastiskt jävla hus. Alltså förlåt mig, det är bara så harmoniskt och så rent och så städat att jag inte vet vad. Jag har nog aldrig varit i ett sånt här städat hem som det här. Men alltså vad jobbar de med? Jag kan inte komma på vad de jobbar med. Men Och en jag spelar tennis. En spelar tennis, Martin spelar tennis och han är nästan 40 år rik som ett troll. Och sen tror jag de har 2 söner.
Den känslan får jag. Jag tror att det är 2 söner som är typ 3 och 5. Och sen är det en mamma och det är hon som har fixat allt det här. Alltså hon har fått det här hemmet att bli 10 av 10. Men vad jobbar de med, Elin? Vad jobbar de med? Jag har ingen aning. Men Men jag jag tänker att han måste, eller någon har sålt ett företag eller någonting. Liksom. Hur har man annars råd? Ja, kan det vara något sånt? Eller aktier. Det är det enda jag kan komma på. Elin, den här konceptet som vi har startat Vem bor här? Det är så här, det faller så platt varje gång för du och jag lyckas ju aldrig. Vi lyckas aldrig liksom gissa rätt, framförallt det. Men ibland lyckas vi bara inte ens att gissa. Nej. Jag har inget att gå på här. För det var också så rent så att allt är ju bortplockat. Så jag har inget så här personligt att gå på. Vet du vad Elin, jag kommer göra det igen. Jag ropar in nu. Jag gör det nu Elin. Välkommen in! Hej. Hallå? Hallå? Har det gått bra? Nej men alltså snälla. Vad är det här för hus? Vad? Det bara, vadå? Det blir inget särskilt. Hej. Gud. Alltså det var så fint överallt. Ja, tack. Och en hund. Ja. En stor hund. Mira. Mila? Mira. Ja, Mira. Ja. Ska vi slå oss ner du ja? Absolut. Men gud vad cool tjej som kom in här Elin. Men snälla, hur länge har ni bott här? Gud, det är så många som frågar det här. Och det var så mycket renovering där ett tag. Men är det 3 år nu, tror jag? Ja! Ja. Gud, vi trodde att ni precis hade flyttat in. Ja, men det är ju för att det typ precis har blivit klart. Ja, Alltså, och vi har trädgården, hållit de på. bygger mycket i trädgården. Ja, men där har det blivit lite... Vi satte en häck som dog. men Och nu sluta. gör de om. Och Nej så, men sluta. ja. Men det här ska jag säga, min man är liksom en projektletare. Han blir liksom aldrig klar. Han blir aldrig klar. Så nu är det utsidan. Men han är nästan rik som ett troll. Ja. Det stod det på ett kort i alla fall. Gjorde det? Du bara, ja men det stämmer. Det stod det liksom, grattis nu är du nästan rik som ett troll. Ja. Eller nej, det stod rik som ett troll och snart 40. Så stod det. Han har precis gjort en väldigt stor affär. Så att, Det var som du sa Elin. Har han sålt av bolag? ja. Ja, det är det. Men vad var det för bolag? Nej, men han driver ett IT-bolag. Okej. Och så har de, jag är inte superinsatt i det här, men de har ju blivit, liksom fått investerare för att liksom driva på en växel till. Så nu ska han få liksom köpa bolag och utveckla. Han har inte sålt av det? Jo, en del. Men han har ju återinvesterat. Aha, för att okej. vara med på satsningen. Av liksom, Men gud. det ska bli större. Men när ni köpte det här, ni har renoverat allt eller? Det var inte det här huset innan? Jo, utsidan. Ja, exakt. men liksom insidan har ni bara blåst ur? Ja, jag ska inte sitta och ta åt mig någon ära. Min man är otroligt inredningsintresserad och tycker att det är jättekul. Så det är mest han. Jag ska inte ta åt mig så det är äran över hur han. det ser Jag ut. satt precis och sa jag bara, och sen är det ju en kvinna som har fått ordning på allt det här. Ja. Det är mer han. Men okej, nu måste vi reda ut en grej. Vi hade inget att gå på vad ni jobbar med. Nej, det är lite svårt För det är kanske. otroligt städat. Alltså, och jag tänkte skriva bara, ska jag stöka ner? Och mina barn var så roliga, för jag berättade att vi skulle liksom filma idag. Då springer de ner till lekrummet och bara, vi måste städa! Nej men va? Ja. Vänta, lekrummet? Du menar deras rum? Nej, längst ner i källaren har vi ett lekrum. Förbi pianot så är det ett stort lekrum med bollhav. Men Elin, det har vi missat. Va? Ni får gå och kolla på det sen. Men okej, så Men de det är brukar ju städade. vara Hur kaos. gamla är dina barn? De är snart 7 och 5,5. Jag hade ju nästan rätt på en dag. Jag sa 3 och 5. För varför har ni en massa klämmisar? För att de fortfarande äter det. Det var det Nej, som men så här, förvirrade mig. Jag bara, Jag vet. Och alla säger, jag måste sluta med klämmisar, det är barnmat. Men det som är så skönt, på helgerna så får barnen gå ner och kolla på TV på morgnarna. Och för att vi ska slippa gå upp och äta eller liksom göra frukost till dem, då då är får det de klämmis. äta klämmisar. men ni ska inte bygga pool i trädgården? Min man vill ju det. Ja. Och jag är så rädd att barnen ska bli för bortskämda. För Jag att- vill inte du att tror de att det ska... är poolen som avgör det eller? Nej. Jag bara, hemmet i sig är ju ganska lyxigt. Ja, exakt. Jag är livrädd Du att bara, de nej ska bli poolen där går bortskämda. fan gränsen. Ja. Nej men jag vet, det där är, alltså vet du vad? Ja, alltså det är verkligen en rädsla Mardröm. hos mig. Jag vet, Ja. same. Alltså du vet, jag tänker på det ofta att så här, mina barn ska växa upp i innerstan. Ja. I en liksom relativt stor lägenhet. Att Ja. det är så här, vad kommer, alltså, hur ska jag få dem att hålla sig liksom humble? Exakt. Det är så jävla Ja. viktigt. Men Och vi det är ju- försöker att ta in det här i uppfostran. Ja. Och bara, men de själva har inte frågat om pool. Nej okej. Alltså jag skulle säga att mina barn, eller våra barn är inte så, de är inte så medvetna om vad de har. Nej. Men om det kommer andra barn hit, då kan ju de bara,
Liksom. så Och ja. wow, och de har det och Ja, de men har... för och, dem är det här normalt. Exakt. De är inte så medvetna för de har ju allt här. Du vet. Nej, fy fan, jag ska inte spå på. Men vad jobbar du med? Just nu är jag sjukskriven och har varit ett bra tag. Ja. Men normalt sett så har jag också eget, Okej. men konsultar. Inom vad då? Det har varit lite olika. Nu sist var jag på H&M och var med Aha. och startade upp ett nytt brand där. Jaha. Som sen togs över av H&M Move. Det var ridkläder. Jag är från häst. Är det sant? Branschen, Men ja. gud, du vet att jag har haft häst hela min barndom. Har du? Ja! Jag har en kvar Va? Vart har du häst? i Uppsala. Men Men gud, hon är hos en pendlar du dit? Nej. Alltså hon är hos en tävlingsryttare. Aha. Och jag får inte rida längre. Så att, Varför inte? men jag har jag har lite sjukdomar som gör att jag inte kan göra så mycket. Och det är det som också gör att jag inte jobbar för tillfället. Och jag har jobbat mycket med event och liksom mycket fysiskt. Så nu har jag faktiskt, jag har försökt hitta en ny bana och ska faktiskt släppa en barnbok. Är det sant? Jättekul. Har du skrivit? Är du klar? Den är klar. När släpper du? Jag vet inte, för det är inte klart. Nu är det liksom det sista finliret och sen så gör de illustrationerna. Alltså det är så jävla roligt. 2 grejer jag lade märke till i ert sovrum. Vilken sida sover du på? Närmast dörren eller längre bort? Min man sover ju längst ut, för kommer någon så skyddar jag han mig. Ja, exakt. Det är jätteviktigt för honom. Ja, okej. Jaha, det Så är vi har ju viktigt. bytt sida när vi har bytt boenden. Är det så? För han ska ligga längst närmast. För han har ett basebollträd där. Varför har han det? Av den anledningen. Men jag frågar, har ni fått hot eller har ni fått Nej. liksom på något sätt? Nej, aldrig. Nej, det står bara där. Det står bara där, ifall. Nej, men Det vad? har ju hänt någon gång, du vet, det blev strömavbrott. Och bara, nu händer något. Han bara, nu nu jävlar! jävlar. Och så liksom sa han ju till min hund låg kvar och bara, Ja. kom igen då för fan Mira! Du vet, ingen vakthund. Nej. Men nej, det har aldrig hänt någonting. Men han, jag vet inte, han har den där. Men känner ni någonsin alltså hot? Så att ni skulle vara rädda för att typ bli rånade? För det är typ, jag ska vara helt ärlig, när det kommer till hus. Jag kan ju verkligen ångra mig ibland och bara säga, fan varför skaffade jag inte hus? Ja. Och det finns ju så mycket fördelar med hus. Men det här var en grej, jag som är så mörkrädd. Jag tycker att det är väldigt tryggt i lägenhet. För då är jag så här, jag är inte ensam för det är Ja. flera i huset. Ja. Sen händer det ju inbrott så också. Ja. Men i hus, då är det verkligen så här, om jag sitter och tittar på en film, då kan det stå någon i trädgården och titta in på mig. Det får mig att få panik. Ja, nej, jag köper den. Men larmar ni på? Ja, absolut. Ja, okej. Och vi har ju kameror runt hela huset också. Men det var grannarna, det är en gammal man. Han blev faktiskt utsatt för bedrägeri. Nej. Och då var polisen här och vi liksom hjälpte dem lite grann. Och de sa det att det är vanligare med hus att de ger på sig äldre personer. Tyvärr. Men vadå, hur var det? Vad var det för bedrägeri? De kom hem De till fick honom? inte säga liksom om... Men de kom hem till honom? Ja, och så lurar de dem. Gud vad liksom. hemskt. Jag Jättehemskt. fattar inte hur man kan göra det där. Nej, inte jag heller. Men okej, ja, det var basebollträd Ja. framför allt som jag lade märke till. Och sen de här röda glasögonen. Ja, det är mot jätteweird. så här, eller inte UV. Det är mot så när här, han sitter med datorn. Exakt. Men jag exakt. tror att det är, han är en riktig jävla Facebook-shoppare. Jag fattar. Du vet, han är ju lite småkänd för att vara typ Sveriges bästa säljare i Men grund och va? botten. Va? Men han är världens sämsta kund. Alltså han går på allt. Nej! Jo, alltså han köper allt. Och så här, hitta typ någon, vad var det då? Någon så här träningströja Ja. som typ ska göra att du svettas mer och då blir du mer slim. Då Nej, kommer men han sluta, hem sluta. har sprungit med den här hela tröjan. Och han håller ju på att coola för han är helt grön. Och jag bara, ta av dig tröjan nu. Alltså vet, han fick ju typ ingen luft. Men gud, det är en tröja som bara inte andas liksom. Nej, exakt. Men gud, han är en riktig tv-shoppare. Alltså kommer ni ihåg det här på tv-shop när man var liten? Du vet så här, Ja. skaffa magmuskler på 10 dagar. Och så var det så man bara... Drrrr, man Det bara, där alltså, går han på. Nej men sluta. Såna grejer. Don't you wish that big old circle would instantly become a sexy V? Hi, I'm fitness celebrity Jennifer Nicoli. And if you're busy like me, then stay tuned because I'm excited to share with you the most innovative piece of exercise equipment ever. App Circle Pro, det snabbaste, enklaste sättet att få den platta, vältränade mage och sexiga V-form som du alltid har drömt om. Men en grej till. På andra sidan då där du sover så var det ju en blodtrycksmätare. Ja. Tar du blodtryck varje dag? Ja, jag måste det. Och du puls. måste det. Ja. Och febern. Ja, du kollar feber också. Ja, vissa dagar måste jag göra det. Jag har lite svårt att känna av min egen kropp. Men så här lång story short så har jag kardiovaskulär dysautonomi.
jag har ME. Vänta, Jag har- vad är det här då alltså? Dysautonomi är att mitt autonoma nervsystem inte fungerar som det ska. Så Okej. mitt blodtryck, min puls och typ mina blodkärl, alltså min blodcirkulation funkar inte som det ska. Och så jag är ganska långt in i den här liksom, ja, jag har varit sjuk i 3 år, visste först inte vad det var och sen så... Hur märkte du det? Nej, men för mig började det med en ganska allvarlig bakteriell infektion i magen. Och efter det fick jag en allvarlig infektion på min njure. Och då började man ju så här kolla de organen. Liksom. Och magen var en lång liksom, sväng som man då trodde. Sen till följd av det här så fick jag så här extrem trötthet. Dealar fortfarande med det. Det där är ändå lite diffusa problem. Ja, det Alltså, har ju varit superdiffust. Ja, men så här extrem trötthet. Så jag har blivit remitterad då till Karolinska och postinfektiösa avdelningen för typ post-covid och såna här saker. Och där märkte man då att jag har POTS, jag har MCAS, Vad är som det? är mastcellsaktiveringssyndrom. Och vad beror allt det här på? Har det kommit från någonting eller har det bara uppstått liksom? Ja, alltså så här, utsätts man för mycket infektioner. Men de hittar ju liksom inte riktigt grundorsaken till mitt. Nej. Och sen så här, vården är ju väldigt, så här, svensk vård är helt fantastisk i akut sjukvård. Sen i liksom långvarig och liksom mer kroniskt och permanent så är det i min liksom, erfarenhet lite sämre. Så jag har ju verkligen så här, sökt mig utanför. Jag går och tränar med en kille som har hjälpt många med min sjukdomsbild och sen så går jag på akupunktur. Jag testar väldigt mycket så här, naturlig. Alltså dricker sellerijuice, tar massa tillskott och... men nu är jag också ganska Har du medicinerad. märkt skillnad på det? Inte Alltså, än, nej. för jag vill ändå så här, ge vården en chans och så här, det har ju testats mycket mediciner. Och nu äter jag en medicin som gör mig pigg liksom under dagen, men sen blir krascharna mycket, mycket värre jag fattar. när medicinen liksom går ur. Och sen får jag ju pulssänkande medicin som gör att min puls går ner, för den har liksom, mitt hjärta tickar på. jag fattar. Även fast jag sitter och kollar på film. Men så. gud vad jobbigt. Känner du då? Alltså känner du dig stressad? Nej, men jag har ju inte gjort det. Nej. Och jag tror så här, min största liksom, svårighet är att jag är en högpresterande person. Och så, det kan du säkert det känna igen när jag var krockar liksom. hästtjej. Du ramlar av, hoppar upp igen. Ja. Alltså du, ger inte upp. Och jag har ju kanske kört på också, du vet. Jag så här, jobbade trots att jag var väldigt sjuk. Jag så här, innan barn, vet. Jag kunde rida 6 hästar på en dag, jobba, gå ut, dejta. Alltså, vet alltså, du, det där är så jävla sjukt för att jag vet inte, ibland tänker jag också att det är mammor. Ja. Men också att så här, alltså, jag mår ju inte i toppen i den här graviditeten. Alltså, så här, jag är typ halt, alltså, du vet, bara gå upp för de här trapporna är så här, aj. Alltså, du vet, varje steg för mig är som en kniv typ. Men ändå jobbar man tar på sig mer, man gör de här grejerna, man renoverar, man ska flytta ut. Alltså, du vet, man gör så mycket grejer att man bara så här, varför kan inte jag lyssna på min kropp? Alltså, jag kan typ inte det. Jag kan inte lägga mig på soffan, jag vill vara en sån person. Ja. Men det går inte. Nej, För när jag det är lägger mig där så jättesvårt. då känner jag så här, nej jag borde göra det här. Typ. Ja, för det är ett mönster man har. Ja, men om man då har fått liksom en sjukdom eller ändå du vet att man vet att kroppen behöver vila. Ja. Eller om det nu är vila. Men, Ja, det är mycket vila. Ja, Tyvärr. då måste man ju typ vila. Men jag förstår att det blir en konflikt i sig själv. Alltså verkligen. Och det ska jag säga är min typ största sorg. Och det är det jag liksom kanske behöver bearbeta mest. Det är så här, acceptera det här. Och jag menar, jag har en fantastisk terapeut som jag går hos. Och hon är mycket så här, kinesisk filosofi och mycket sagor, på tal om att jag skrev en bok. Och, alltså, hon sa en sak till mig som var liksom så värdefull. För att hon ger mig akupunktur. Och då sa hon i början så att du reagerar knappt när man sätter nålar. Och jag sa, nej men jag har ganska hög smärtgräns och smärttröskel. Och då så sa hon, okej, men har du det? Eller tillåter du dig smärta? Ja. Och sen det så blev det typ en skiftning för mig. Att jag börjat så här, se saker på ett annorlunda sätt. Man är som dålig på hjälp. att säga typ när man har ont eller om man behöver hjälp. Eller, du vet. Det är alltså att ta hjälp. Ja. Nej, men man är Det sämst sitter på långt inne. Jag Liksom. vet. Och när man väl gör det, då är det jobbigt om någon då är så här, ja jag ska se, nej men vet du vad, glöm det. Ja. Alltså, för det är skitjobbigt att redan be om den där hjälpen. Ja, verkligen. Och då Men- har jag ändå en fantastisk familj och nära vänner som är så här konstant, verkligen. Vad kan vi göra?
vad behöver du? Vilket är jättegulligt. Och som så här, i helgen hade vi fest då för min man och det är ju verkligen min akilleshäl. Det är mycket människor, mycket ljud, mycket barn. Och sen så typ om någon timme in så kommer min svärmor. Hon har varit väldigt nära mig i det här liksom. Och hon såg på mig direkt. Gå och lägg dig, så. Medan andra kan ju vara så här, behöver du någonting? Men hon var så här, gå och lägg dig. Hon såg dig. Ja, hon är typ arg på mig. Nu går du och lägger dig. Och så går jag upp och så sover jag en timme och så orkar jag vara med en stund till. Men sen går jag och lägger mig med barnen oftast. Ja, är det så? Ja, jag sover extremt mycket. Och blir Men liksom för inte att du pigg. är mer trött eller för att du har känt att du behöver det? Liksom? Men jag har, eller de har inte fastställt det än, men förra veckan sa min läkare att de närmar sig att diagnostisera mig med ME, vilket är kronisk trötthet. Ja, och det är ju att jag kan ju sova 15 timmar och vakna och ändå inte vara Nej, pigg. vad jobbigt. Det måste ju vara väldigt utmanande. Ja, Att och aldrig få framförallt känna med det sig pigg. livet vi Ja, har. men det är det Alltså, jag menar, att ändå hålla igång. Du har småbarn ändå. och det har ju varit mitt prio, att så här, orka med barnen. Så att Vad kan man göra åt det? Finns det något att göra åt det? Nej, alltså det är aktivitetsanpassning. Att så här, jag kan inte boka in fler grejer på en dag än typ en. Men förlåt, men då har du ju fått många diagnoser. Jag Ja, fattar alltså, liksom jag inte, hur kommer det fortsätter sig? komma in. Men hur kommer det sig? Alltså jag menar, räcker det i så fall inte med ME? Ja, Alltså, men det kan jag också tycka. Oftast kan ME vara en orsak till att jag har fått okej. POTS till exempel. Okej. Så att det hänger, Att de liksom hänger ihop, alla de här. Ja, absolut. Det gör de. har det påverkat er relation? Ja, jag ska säga att vi har haft tuffa perioder. Vi går i parterapi och har det, Det är typ som... det bästa som finns. Ja, alltså jag förstår liksom inte att man kan ifrågasätta det. Om jag ska vara Nej, helt ärlig. men vem Alltså ska det göra kommer det? bara gott ur det. Om du Ja. är öppen och du är liksom... men då ska jag säga att jag har ju varit en sån som stänger allt inne och allt är bra och du vet så här. Och ännu längre tillbaks har jag varit med om en ganska allvarlig bilolycka, vilket också kan vara en grundorsak till mina problem. Men skitsamma. Så i början av vår relation så var jag ganska liksom stängd. Och min man var så här, antingen går du och pratar med någon eller så pratar du med mig. Men liksom, det är typ ett krav. Och där någonstans började så här... Hur länge har ni varit ihop? 10 år. Så där någonstans började min så här, öppenhet till att typ faktiskt gå och ta hjälp. Och nu alltså, har jag ju väldigt mycket hjälp idag, men det är liksom det som... Det är väl jättebra. Ja, och vi har kommit varandra så mycket närmare. För från Alltså, jag början var det tycker- så här, precis så som jag vet, ifrågasatte ja. min energi, kunde ju min man vara så här, men du är ju bara hemma. Alltså, du Det tar är ju ju bara också hand om väldigt- barnen. Och det där är ju också, det där är det värsta. Du tar bara hand om barnen. Alltså förlåt, men det har varit är en ett heltidsjobb. topic. Det där är en topic, absolut. Nej men jag tror också bara att, så här, att känna sig ifrågasatt när Marianne är en person som är väldigt ambitiös och drivande och du vet så. Och du som behöver ta det lugnt. Då får man typ inte ifrågasätta det. Nej, för då Det typ går gör jag inte. ännu mer. Ja, John kan lägga en kommentar ibland när jag väl då tar med tiden att så här, nu ska jag lägga mig på soffan. Ja. Som jag aldrig gör. Ja. Då kan han ändå komma med en kommentar och bara oj, här ligger du och vilar. Nej. Man bara ja det gör jag men nu kommer jag gå upp igen. Ja. Alltså, du vet, för att då blir det som att så här, det var fel. Ja. Det var fel, nu ska jag upp igen. Ja. Liksom. Och det värsta Men- för mig, det är när folk säger, men du ser ju inte sjuk ut. Och du ser ju jättefräsch och pigg ut. Och då tänker jag så här, då måste jag vara pigg. För att jag vet. ser ju inte sjuk Nej. ut. Och det är liksom det värsta. Och min man, jag tror att han under 1,5 års tid försökte träcka på mig en nanny. Och vi hade en fantastisk vän till mig som hjälpte oss ett tag. Och det är liksom, alltså jag är så tacksam för den tiden. Men jag har verkligen kommit fram till att jag måste ha ett syfte med mitt liv och barnen är det. Det Jag är tror liksom att alla mår bra av så länge man klarar av det. Så tror jag alla mår bra av att vakna och känna att man har ett purpose. Ja, och Att barnen alla- är det. Ja, exakt. Ja. Alltså annars hade jag kanske legat mer i sängen. Men jag går ju upp för de ska till skolan och det är liksom... Och då kommer man upp och man får in sina rutiner Ja. och du vet. Det blir att du lagar en lunch, du lagar middag. Ja. Alltså att du gör ändå de här grejerna. Jag tror man mår bra av det. Alltså om man absolut. orkar det. Jag tror att det är på gott och ont att jag inte Ja, 100%. vill vara sängliggandes. Sen är jag... Men på tal om parterapi, alltså jag tycker att det är det bästa. Jag tycker att det är så synd att det är sån så här, tabu, eller vad man ska säga. För så fort man nämner parterapi, då är folk så här, jaha, är det inte bra mellan er? Ja. Jo, det är just det är. Ja. Alltså, Och i förebyggande syfte är det helt exakt. fantastiskt. Och att man verkligen ska höra och se varandra. Ja. Och liksom, precis som du säger, förebyggande. Ja. Att så att man inte hamnar där. Och speciellt tycker jag med småbarn, vi har gått i parterapi ibland just för att ibland kan jag känna att
du ser inte mig här. Eller han känner att du ser inte mig här. Och då är det så jäkla nyttigt att få en annan som lyssnar och ser. Ja. Och faktiskt bara... Men, Och få den platsen. exakt. För- och få den platsen utan att den blir liksom ifrågasatt. Eller att den direkt blir så här, nej men det där stämmer inte. Ja. Utan att det blir liksom en safe zone. Ja, liksom. verkligen. Nej, jag tycker det är skitbra. Men vad tror du om framtiden då? Tror du att du kommer gå tillbaka och jobba mer eller tror du mer att du kommer dra ner? Jag vet liksom, inte. Alltså nu, för jag var väldigt så här, målmedveten under en period. Var så här, men jag vill ju jobba. Och samtidigt kan jag känna så här, den tiden, det är helt fantastiskt. Alltså att vi har det så här pass bra. Att jag kan vara hemma. Och liksom, jag skriver den här boken. Man vet ju aldrig vad som händer där. Det kanske är något jag vill göra mer av. Men jag är supermedveten om att så här, jag kommer inte sitta när jag är 80 år och ångra att jag var liksom, satte barnen som prio 1 liksom. Nej. För det är med dem jag vill vara. Det är väl det bästa. De är bara så här små en viss period. Jag börjar ju redan nu känna så här, men vad händer? Alltså de är så Vet du stora. att jag kan få panik när jag börjar tänka att, så här, att gud, ska mina barn flytta ut en dag? Vad händer med mig då? Då har inte jag något att leva för plötsligt. Nej. Och då brukar John bara titta på mig och bara, Vi då? jag är ju kvar. Och jag bara, men inte du. Nej, men man känner ju verkligen så att så här, mina bebisar får ju aldrig liksom lämna mig. Nej. Vad fan händer med oss då? Ja. Jag har ju haft en grov, för vi hade ju velat ha ett till barn. Ja, okej. Men jag kan ju liksom inte Nej. nu. Och så har jag hela tiden varit så här, men om jag mår bra under en lång period då. Jag har inte gjort det tyvärr. Så att vi liksom lägger det lite åt sidan så länge. Men jag har verkligen så här känt så här, vi vill ha ett till Längtan, barn. liksom. Alltså den här småbarnstiden får inte vara slut än. Nej, jag fattar det. För du vet, de blir ju så stora nu. Jag vet, och jag kaxiga och... Ja, 5 och 7, då är de ändå ganska självgående alltså. verkligen. Men för att fråga bara som lite avslut, hur många diagnoser har du idag alltså? 3 va? 3? För de har inte satt med liksom fastställt den än. Men det lutar ju mot det. Vad jag kan läsa på i min journal. Men alltså, det här var så trevligt att bara sitta ner och prata. Men en grej som jag har missat, vad jag förstod nu, så var det ju ett lekrum där nere. Ja. Kan inte du snälla visa det? Absolut. Men alltså förlåt, vad trevligt. Men Elin, vad är det här för bollhav? Det är ju också en klättervägg. Trumset, nej men alltså snälla. Trummor utan ljud. Du driver? För jag har bara inget med ljud. Vadå så utan de är ljud? tysta. Han har hörselkåpor på sig. När Så han där spelar. hör han? Så hör han i. Nej men sluta! Och min yngsta unge, han klättrar här fram och sen baklänges. Nej men vänta, Alltså, han är helt det här är ju galen. perfekt för han kan ju bara ramla ner här. Ja. Så här, alltså Men gud, det här är ju mina asbra. barn är batshit crazy. Alltså de är så vilda. Och min man vill göra det här till ett vinrum. Du bara nej. Nej, alltså jag är så tacksam att det här blev ett lekrum. För att när de ur där uppe, Det är då 2 skickar söner. vi ner Det är dem 2 här. söner. Ja, 2 söner. Så då är det bara ner här, gör av mer energi liksom. Och vi har kameror där, kan vi kolla på Men dem. gud, det här är ju så Eller bra. så sitter jag i soffan liksom och kollar på dem. Och leker med dem så mycket jag kan. Det är guld värt alltså. Ja, det att här ha är ju guld. Ja. Och samma sak du vet, när kompisar kommer över, de är här typ hela tiden. Det här är ju, alltså, det här är ju fantastiskt. Bara leka av er. Ja men faktiskt, det är... Ja! Ja. Vet du vad, det var skitkul att komma hit. Alltså för ni att du bor kom. fantastiskt. Det var ett otroligt hem. Vi ses snart. Hej då!